Hej HMS aktieägare! Även i år har vi ett mycket speciellt år. Corona ställer till det för oss. Vi kan inte träffas på bolagsstämma här i Halmstad. Och där kör vi den här digitala varianten även i år. 2020 var ett väldigt speciellt år för många av oss. För HMS så innebar det att vi ställde om digitalt. Och det har ändå gått ganska okej för oss och för våra kunder. Våra kunder finns ju i industrier som tillverkar toalettpapper, brygger öl och gör kemiska produkter. Och för många av dem har det ändå varit ganska okej. Vi har jobbat mycket med vår omställning och våra kunder och vi själva tycker att det har fungerat ganska bra med de här digitala mötena. Vi ser faktiskt rekordnivåer i antal nya leads och intresset för våra produkter och tjänster är fortsatt väldigt starkt. Under 2020 har vi ägnat mycket tid internt i att förfina vår strategi framåt. Vi har nu presenterat vår uppdaterade 2025-årsplan där vi tittar på vår marknad, vårt playing field. Vi kategoriserar denna med tre huvudområden. Vi har det vi kallar control-centric som är vår klassiska marknad med realtidskommunikation, mycket industriella tillämpningar, realtid och hög prestanda. Det här är 70% av omsättningen idag. Vi har det som vi kallar information-centric där det handlar om att få data från maskiner upp i IT-system. Saker som Industrial Internet of Things driver detta. Och det är ungefär 20% av omsättningen idag. Och sen har vi den tredje delen som vi kallar infrastruktur. Där vi har flera olika initiativ. Och bland annat 5G som är en framtidsteknologi för oss. Så detta formar vårt playing field. Och det är ju inom industriell automation och inom byggnadsautomation. Det är där vi har vår marknad. Vi har definierat våra tre huvudsakliga mål. Först och det viktigaste, det är vårt miljömål. Vi vill bli nettopositiva eller CO2-utsläpp redan 2025. Här jobbar vi mycket med våra interna saker, hur vi kan gå ner till noll. Men också i vår leverantörskedja och ut mot våra kunder. Här finns det väldigt mycket att göra. Vi jobbar med devisen att vi vill ha nöjda och lojala kunder. Sättet att få dem är att ha duktiga medarbetare. Happy and high performing employees. Här mäter vi både kunder och medarbetarnöjdhet i det här som kallas NPS, Net Promoter Score. Och här vill vi ha över 25 från våra medarbetare och från våra kunder. En hög ambition. Avslutningsvis vill vi också fortsatt fokusera på tillväxt och lönsamhet. Vi är ingenjörer så vi säger pi miljarder i omsättning 2025. Alltså mer än 3,14 miljarder i omsättning ska vi nå 2025. Och en bibehållen lönsamhet med 20% rörelsemarginal. Vi tror att den här tillväxten kommer delvis från en fortsatt organisk tillväxt. Men också lika mycket från vår fortsatta förvärvsagenda. Tittar vi på året 2020 så har det varit en ganska blandad bild. Där marknader som exempelvis Centraleuropa med Tyskland har haft det väldigt svårt och varit utmanande för oss där. Medan marknader som Nordamerika har gått ganska okej. Men det som är fantastiskt bra för oss är den otroligt fina utvecklingen vi har sett i Kina. Vi har en ökning, nästan dubblering av vår försäljning i Kina under det här pandemiåret. Och det drivs väldigt mycket från satsningar som görs i Kina på miljöområdet. Vi har mycket kunder inom vindkraftsindustrin. Vi har också kunder som jobbar med batteritillverkning för elfordon och liknande. Så att en väldigt blandad bild. Och det har kanske varit vår fördel att vi är ett internationellt bolag. Vi finns på många marknader. Några har gått bättre, några har gått sämre. Men tillsammans skapar det här en tillväxt på kanske minus 5%. Det är vi givetvis inte nöjda med. Men ändå tycker vi att vi har klarat ganska väl under den här väldigt svåra tiden. Andra viktiga händelser som vi har fokuserat på internt är ju produktutveckling. 5G kommer kanske inte imorgon men kanske om några år i vår industri. Vi är en så kallad early adopter och vi har tillsammans med Ericsson lanserat ett antal nya produkter. Framförallt ser vi stort intresse i tysk bilindustri där 5G är det nya trådlösa nätverket för framtiden. Och vi har gjort de första installationerna och det här är en väldigt spännande marknad. Men det kommer ta några år innan detta blir standard i fabrikerna. Just nu är det det som kallas proof of concept. Vi är också väldigt glada över det nya tillskottet i HMS-familjen. Våra holländska vänner i Procentec. Procentec jobbar med produkter för att titta hur nätverken mår ut i industrin, alltså diagnostik. Fördelen med att göra det här är att man kan också förutse eventuella problem. Och det som kostar väldigt mycket pengar hos våra kunder, det är oplanerad
downtime, alltså att fabrikerna slutar fungera för att det finns något problem i kommunikationen. Med Procentex produkter så kan man övervaka det här och hitta de här felen innan det verkligen går ner. Så att här ser vi en väldigt spännande marknad och ett väldigt bra komplement till det vi håller på med. Så att vi har använt mycket av tiden 2020 till att utveckla vår affär och våra produkter internt för att vara redo för en spännande framtid. Sammanfattningsvis har året 2020 varit ganska blandat med vissa starka marknader som Kina men många andra svagare marknader. Vi når en omsättning på 1467, 1 miljard 467 miljoner kronor, så något sämre än 2019. Samtidigt så har vi sänkt våra kostnader, vi har höjt effektiviteten och vissa av de här kostnaderna är att vi har sänkt reskostnader, mässkostnader, men vi har också gjort effektivitetsbesparingar. Det här resulterar i ett rekordresultat för oss, 288 miljoner kronor, och det är nästan en marginal på 20%. Det är ett fantastiskt bra resultat. Och något vi har jobbat mycket med under året är att långsiktigt förstärka våra bruttomarginaler genom att effektivisera vår produktion, titta igenom våra produkterbjudanden, och det har gjort att vi har nästan ökat vår bruttomarginal med 1% under de här ganska tuffa marknadsförutsättningarna. Så sammantaget är vi ganska nöjda med det finansiella resultatet under 2020. Så nu lägger vi det här utmanande 2020 till handlingarna och börjar blicka framåt. Jag måste säga att från att i mitten på 2020 så hade vi en del oro för framtiden. Sen kvartal 3 och framförallt kvartal 4 har det gått uppåt och nu ser det faktiskt riktigt bra ut. Så vi ser med de industriella kunderna vi har att det är en lång stabilitet och det här är en marknad som är ganska bra att vara på. Så att året som har passerat 2020 har varit händelserikt, men om vi ser till helheten så är vi ganska nöjda med hur vi har managerat de här utmanande marknaderna och de här situationerna som vi inte alls var beredda på. Och med det vill jag verkligen rikta ett stort tack till våra medarbetare runt om i världen. Från att sitta på kontoret till att över natten nästan ställa om till hemarbete, till jobba under helt nya förutsättningar digitalt. Det har gått väldigt bra, men det är också tack vare att vi har fantastiska medarbetare som har väldigt snabbt anammat det här nya arbetssättet. Så stort tack till er. Och också stort tack till våra kunder, våra leverantörer och aktieägare som vi saknar. Vi har inte de här ansikte till ansikte mötena just nu, men vi ser fram emot att träffa er framöver och vi hoppas att nästa bolagsstämma kan ske på plats här i Halmstad. Så vi laddar vidare för en intressant tillväxt och vi tror att vår verksamhet ligger rätt i tiden med digitalisering, med automatisering. Och jag tror att den här tråkiga tiden med corona som vi nu lägger bakom oss kan också ge oss en styrka framåt. Och vi är väldigt positiva till de kommande åren. Tack ska ni ha.